Från coachen med Sissela Kyle. Wow! Sissela, ja. Nobelprisen delades ut i veckan och finast är det fina i litteraturpriset. Mm. Men samtidigt så kom en undersökning om att våra unga vuxna läser för lite. Det är lite alarmerande. Hur ska vi få våra unga vuxna att läsa mer? Ja, att det ser ut så här, det tänker jag beror på att så mycket av skriftspråket har försvunnit. Mm. Alltså språket, det skrivna språket är allt mindre vanligt. Okej, okay, men du, den här Ishiguro som vann Nobelpriset, vad tycker du om honom då? Var han värd litteraturpriset? Ishiguro, ja. Alltså nej. Ja. Jag kan bara säga så här, en så lättviktig kille, han kan vara lättviktig? Ja, det får jag säga. Möjligen toppas han av. Vem fick det förra året? Thor Leifs. Mm. Alltså det var väl kanske lite väl. Ja, eller vem var det? Det var ju Bob Dylan, typ. Ja, alltså en så, jag vill vara din Margareta liksom, och där får man ett Nobelpris. Va? Nej, inte riktigt. Vem skulle du vilja ge Nobelpris till? Ja. Alltså en som vågar dyka djupare in i det mörka, in ett icke-skrivande, ett icke-formulerat. Ett icke-formulerat skrivande, det där får du utveckla. Jag förstår inte riktigt. Ja, man ska kasta sig ut ett icke-formulerande. Ett icke-formulerat skrivande, där texten egentligen... Ja. Där texten egentligen blir... Vad säger du? Ett icke-formulerat skrivande, man ska kasta sig ut ett icke-formulerat. Inte kommer ut från texten. Vad försöker du säga? Fast säger sitter fast och egentligen så får man själv diskutera vad det är för någonting just då, för man kan inte veta. Jag hör ingenting, Sissela. Nej, men spärra upp öronen just nu. Men Sissela, men du, alltså, vilken genre gillar du bäst då? Ja, men du, vilken genre gillar du? Ja. Du, jag tänker så här, om man hade någon liten jädra grej, vet du? Har du sett den i pennorna? Du vet, som en penna som du håller så här, så stavar den av sig själv. Tänk dig att det är en sån penna. Stavar av sig själv? Ja, den stavar av sig själv. Om du skriver fel, då säger pennan pip. Och du vet, det är ju hur bra som helst. Men tänk dig nu att vi går vidare med det där. Ja. Och då är det inte bara penna som skriver så här. Den läser med. Läser pennan också? Ja, det är det den gör. Va? Och är inte det en så jävla bra grej? Men du, hur mycket läser du själv, Sissela? Sissela, hur mycket läser du själv? Men alltså Anders, du har verkligen vuxit i den här rollen tycker jag. Ja. Och vad fint du sa nu. Ja. Läste du det på lappen? Ja, jag läste. Jag läste det på lappen här, ja. Och vet du Anders, du gjorde det jättebra. Ja, jag vill läsa den jättemånga gånger. Ja, en gång till. Ja, okej. Okay. Är det viktigt att sätta Sverige... Titta vad fint han följer med. Är det viktigt att Sverige... Ja, Anders. Ja. Och när man ser hur fint Anders jobbar så tycker jag att man får hopp för unga vuxna. Okej. Okay. Sissela Kyle.